Hej! Då var det dags för ett nytt sådant här kortavsnitt, ett miniavsnitt. Detta jag tror är nummer 2. Och idag så är det en fråga till er tittare och lyssnare. Och det handlar faktiskt om guld. Jag har ju varit en förespråkare för guld sedan 5-6 år tillbaka när jag läste om permanentportföljen eller Ray Dalios All Weather Portfolio, där man pratar om att ha en ganska hög andel guld för att klara vissa ekonomiska typer av klimat, där till exempel inflationen ökar, det vill säga pengarna minskar i värde. I flera år så velade jag kring det här om jag skulle ta med det i de vanliga modellportföljerna. Men jag gjorde det nu i början av 2019, där jag la 5% guld i både globala barnportföljen och nybörjarportföljen. Och jag har liksom egentligen ett tag funderat på så här, man kanske skulle tagit mer guld eller ökat den andelen. Problemet är att det finns inga riktiga studier på det där ämnet som visar liksom styrkan i det bortom 5-10%. Och det som har hänt på sistone är att det har kommit ganska många marknadsrapporter om att konjunkturen viker, företagen här i Sverige globalt varslar, de vinstvarnar, kör igång med sparprogram. Ray Dalio, som är en person jag har sett upp till många år, skrev en lång artikel om liksom paradigmskiftena liksom under alla decennierna sedan 1920 fram till nu 2019, och liksom så här sannolikheten för nästa paradigmskifte, som till stor del handlar om det här med centralbankernas tillgång på liksom billig kredit, som kommer leda till inflation, vilket skulle leda till liksom att aktierna kommer att prestera mindre och guldet kommer att liksom öka i värde. Och det som är intressant nu är att det är inte bara Ray Dalio som pratar om det här, utan det är väldigt många andra källor. Och det handlar inte bara om att vi har kört av sig med Erik Strand förra söndagen och nu kommande söndagen. För det är liksom inget incitament för varken mig eller Erik eller någon annan att prata om det här. Och det som jag upplever, som jag egentligen vill ha din feedback på, om det är jag som är liksom så här inne i en bubbla kring det här, är hur upplever du det? Borde vi öka andelen guld i modellportföljen, i så fall hur mycket? För jag tror inte riktigt kanske på Erik Strand så här 50% aktier och 50% guld. Men det kanske inte är liksom 50% aktier, 45% ränta och 5% guld. Det kanske är liksom i det andra spannet. Och för en gångs skull så är det inte bara de här Mike Maloney, Peter Schiff och liksom så här lite domedagsprofeterna som är så här, sälj allt, bara köp guld. Utan det som jag liksom våndas med eller funderar kring, det är, vad är en rimlig nivå? Är det värt att göra detta? Hur går detta emot det som vi normalt alltid pratar om med att spekulera? För detta är ju ett sätt att försöka förutsäga framtiden. Och samtidigt så tänker jag så här, har man ett 10-årsperspektiv så är det en ganska logisk slutsats, och det är lika fel att inte göra någonting. Ja, som ni hör, mycket funderingar. Jag är supernyfiken på dina åsikter, dina kommentarer, så du får väldigt gärna kommentera antingen på YouTube eller på bloggen. Så att tack så mycket. Hoppas att vi kan testa detta nya formatet mellan de ordinarie söndagsavsnitten.